morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det lördagen den 2 oktober. Det är alltså redan andra höstmånaden det här året. Och jag känner bara, vart tog september vägen? Men i alla fall, idag så är det som sagt lördag. Och jag har faktiskt varit vaken ganska länge, så klockan var typ 7:30. Och nu är klockan 9:45 kanske. Som ni ser, jag tar ju på mig en väst, en ganska tunn väst. Jag köpte den typ förra året, men jag har inte använt den så mycket. Ja, vi har käkat frukost som ni också har sett. Och vi ska faktiskt ta bilen bort till Djurgården. Och så ska vi ta en liten promenad runt Djurgårdsbrunn. Det är sånt perfekt höstväder idag. Så det ska bli supermysigt och ni får självklart hänga med. Jag har på mig den här, som sagt, grå tröja, svarta träningsbyxor och... ja, sen ska jag ta mina solglasögon också. Jag har inte varit ute och gått på så länge. Det är så jag hinner typ inte på vardagen. För att jag, alltså jag prioriterar plugget liksom. Så att det blir aldrig att jag är ute och går. Så att jag är skittaggad för det. Men ja, nu tar vi på oss och så drar vi. Då var vi framme. Så himla mysigt. Jag vet inte om ni såg riktigt, men det var en häst och vagn som åkte framför oss. Det kändes som vi var på 1800-talet typ. Gå in på kärleksstigen. Känns ju lite halvmuppigt. Ja, vi går väl ner här. Oj, höll du på att ramla? Igen, det var så mysigt att gå där. Alltså det var så himla fint med alla träden som var fina färger och så. Men nu är vi hemma så där. Klockan är typ 12:30 tror jag. Och vi ska käka lite lunch. Vi ska käka lite rester från igår. Det var lite tacorester och så kvar. Sen vet jag faktiskt inte vad vi ska göra. Jag känner att jag vill fortfarande göra någonting. Jag är inte nöjd med bara gått en liten promenad. Jag vill typ åka in till stan och köpa en god matchalatte. Det skulle räcka gott och väl för mig. Men ja, vi får se vad vi ska göra. Men först så ska vi käka. Nu så är det någon timme senare. Vi har fixat i ordning oss lite. Och ska åka in till stan en liten sväng. Alltså bara för att göra någonting litet. Och jag är sjukt sugen på matchalatte som jag sa. Så det ska jag köpa mig. Men jag har jobbat på min bärskappa. Blåa jeans, vita sneakers. Yes, vi drar. Vi är hemma igen. Klockan är 17:11.
vi var ändå borta ganska länge. Vi var borta typ 2,5 timmar kanske. Och nu är vi hemma igen. Vi gick i några butiker i alla fall och kikade. Jag var inne på Lush. Jag tänkte jag skulle köpa de här ögonmaskerna. Jag tror jag filmade dem. Och en hår... Nej, shampoo-kaka. Men jag gjorde inte det. För att det var jättemycket folk och jag visste inte riktigt vilken shampoo-kaka jag behövde och lite sånt där. Så att vi gick faktiskt in på Normal. Alltså jag har aldrig varit inne på Normal. Är det konstigt? Det är inte blivit konstigt. För alla andra har varit det. Men jag har aldrig varit det. Jag tyckte det var skitkul. Jag tyckte sådana butiker är jätteroliga. Typ så här Rusta, Ekohallen. Alltså jag älskar sådana butiker. Så jag har faktiskt shoppat en hel del. Först och främst så har jag köpt värmeljus. Men det här köpte jag inne på Ica. Jag har köpt såna här fina långa ljus. Som jag ska sätta min vinflaska jag har här. Om det nu blir bra. Och sen i 2 stycken ljusstakar. Som är ute i vardagsrummet. Sen. Alltså jag köpte verkligen massa roliga saker. Jag köpte anti-frizz lotion. Alltså för håret. Från Schwarzkopf. För att oftast när jag. Eftersom att jag har. Självfall i mitt hår. Så när jag blåser det. Antingen med värmeborste. Eller med vanlig hårblås. Så blir det lätt. Alltså det blir så här. Det blir frissigt. Det ser inte bra ut om jag inte lägger in någonting. Och jag tycker det är tråkigt att köpa hårprodukter egentligen. Så att ja, men jag köpte faktiskt en del hårprodukter idag. Så att ni ska få se. Ska vi lukta på den här kanske? Oj, vad fräscht den doftar. Ja, så den tänkte jag att jag ska testa. Sen har jag köpt ett nytt hårband. Alltså ni vet ju, jag brukar alltid gå i mitt rosa, svinäckliga diadem. Alltså jag har haft det 2 år kanske. Och det är så här brunt utan sol på det. Det har gått sönder. Alltså det är jätteäckligt. Att jag ens visar det här på min kanal när jag har på mig det. I don't know. Gud, ska jag spotta ut mitt tuggummi kanske? Och sen har jag köpt en sån här. Jag vet inte riktigt om ni vet vad det är. Men det är typ en sån som man ska ta i hårbotten när man duschar. Jag har sett att Rebecca har en sån här. Och det ska tydligen vara nice. Så jag tänker att varför inte? Kul att testa. Sen, det här är så jäkla sjukt. Det här märket, Inecto. Jag vet inte om ni vet vilket det är. Men Inecto Naturals heter det i alla fall. Jag kommer ihåg att, jag har nog säkert sagt det i en vlogg tidigare i våras tror jag. Så var jag på jakt efter... Alltså kokosdoftande kroppsprodukter. Och jag tror även jag nämnde att jag ville ha till håret. Så hittade jag det här märket på Lyko. Och alltså det var helt slutsålt. Både den här oljan som tydligen skulle vara skitbra. Shampoo och balsam och allting var verkligen slut. Och jag kommer ihåg att jag satte på notiser om att jag skulle få mail när det har kommit in igen. Och så nu när jag såg det här märket så tänkte jag. Men gud, jag har inte ens fått mail om att det har kommit in igen. Så antingen så har det försvunnit från min lista eller någonting. Men så kom jag på det och jag bara, men gud, det här vill jag ju testa. Så det här är en hårolja som doftar kokos som tydligen skulle vara bra. Så det var lite kul. Polly köpte Krille. Sen då så köpte jag, nej men jag köpte ett eyebrow ögonbrynsserum. Alltså hur kul. Tänkte att det kunde vara lite roligt att testa. Tänk så får jag värsta... fina brynen. Sen en nagelsax. Och sen köpte jag faktiskt shampoo och balsam också. Från vad heter det? Neira. Står det Neira? Jag vet inte. Och en curl cream. Och det är curl conditioner och curl shampoo. För att jag... Alltså, jag testar alltid nya produkter för vad som är bäst för mitt lockiga hår. Och min curl cream från Matrix tog slut häromdagen. Jag vet inte ens om det här doftar gott. Jo, helt okej. Det tog slut häromdagen. Så att då tänkte jag, men då köper jag väl en ny och testar. Ja. Och sen köpte vi vårt vanliga shampoo och balsam som vi brukar använda. Men jag ska väl inte använda det nu då eftersom att jag har köpt det här. Sen så köpte jag ett torrshampoo. Jag har inte använt Batiste på flera år. Jag tror inte ens att det är så jävla bra för håret. Det har jag läst i alla fall. Men det köpte jag för att jag har rätt, men jag tycker inte om det. Och sen så köpte jag 5 stycken handkrämer till min moder. Och ja, det var det. Jag köpte det med. Men det var detta. Jag kände som att det var mer saker när jag köpte det.
Men det var allt. Nu så ska jag pynta lägenheten lite med lite ljus. Jag ska tända lite ljus och fixa och dona. Och sen ska vi nog göra lite mat. Det är dags att... Oh men gud, jag kan typ inte ens visa hur äckligt det här är. Jag fattar inte varför det är så skitigt. Eller så alltså, det är klart, jag tar av mitt smink med den varje dag. Men ni som ser nu vidrig den här är... Liksom... Hallå, vad har hänt? Jag ska bara ta på mig den en sista gång. Kommer sakna den. Jag kommer sakna det. Det är ju en väldigt bra, alltså det håller verkligen borta håret. Okej. Vi testar den nya här då. Hairband. Vi ser här. Jag måste bara provtesta det här. Så att jag verkligen tycker att det här sitter bra också. För att jag köpte ett ifrån Lyko en gång som inte var så jävla bra. Så här. Ja, nej. Alltså jag gillar ju typ inte såna här. Ska man liksom... Hallå? Får jag sätta fast det lite hårdare kanske så. Nej, jag fattar inte riktigt hur man tar på sig såna här. Jo, så. Så. Här har vi det. Här har vi mitt nya. Och så säger vi hejdå till mitt gamla. Jag kommer säkert inte slänga det bara för att jag kommer säkert lägga det här nere och bara, det är bra att ha. Nej, okej, vi säger hejdå till detta och välkomnar mitt nya, fina. Som man faktiskt kan säkert tvätta i tvättmaskinen med så att det inte behöver vara äckligt hela tiden. Jajamensan. Ja, då slänger vi det här. Hejdå. Mycket nu, klockan är 10:50. Gud, man ser verkligen att jag är skittrött. Ja, det blev inte så mycket mer vloggning idag. Men, gud, så börjar allting och låta nu bara för jag skulle vlogga. Nej, men efter att jag tjötade innan så har vi faktiskt inte gjort så mycket. Ätit och bara river krulla duschen. Ätit, tagit det lugnt och bara... Ja, myst helt enkelt. Tänk faktiskt att jag ska avsluta vloggen här. Fick jag något i halsen med. Det är mycket som händer. Nej, men tusen tack för att ni kollade på den här vloggen. Det känns inte som att den kanske var jättehändelserik. Men ändå fett mysig typ. Ja, tusen tack för att ni har kollat. Vi ses i nästa vlogg. Hej då!